The Jinx. Hallå, hallå! Jinx och välkomna till Lucky Island med, vad har vi dig kompan? Där du! Hey. Ja, hej, jag ramlar! Ramlar! Jag ramlar ner. Nu, vi ska vinna det här nu. Ja, det ska vi. Jag fick just den fetaste bågen någonsin. En frozen... melon. Och morotar. Jag fick morotar. Jag fick maud. Alltså, vill de att jag ska vara någon sån här ranger mode? För jag får bara pilbågar. Ja, jobbigt då. Du fick en till! Du är ju guld ju. Guldblock. Jag har tre olika pilbågar. Har du det? Jag har en pilbåge. Tar du dem upp eller? Eller ska jag hoppa upp och ta någon? Gör som du känner va? Ja, jag tar den här på. Mojota tar jag du. Jag tar mojota. Mojota. Du, hade du en sån twerking table här eller? Ja, ja, här har vi twerking table där i år nu va? Mhm. Har du ett svedel? Eller en trä på dig? Nej. Jo! Jag behöver bara... Jag har ju tjär till dig, men du bara, jag är otacksam, jag vill inte ha! Jag ska ha med ett sved. Har du ett sved? Jajamensan. Ja, det har du. Okej. Jag klättrar upp här för min melonplanta. Melonplantan? Ändepärla! Du, vart är du? Du ska få en grej, titta! Här! Nej, du fick två! Men, nej, jag, spring jag... inte då! Hej! Nej, men de är mina! Jag hörde att du skulle inte alla! Nej, ska du ha någon eller? Ja. Hur många vill du ha då? Så. Ja, tack. Du bara fick allt liksom. Jag fick en ju! Ja. Ah. Vad sek man äter! Kan man äta maneten? Ja. Maneter, det är sådana maneter. Har du byggmaterial? Nej. Nej. Vi har ju bäla. Vilken bäla du är. Ska vi... Du, ja. Jag behöver fixa maud. Ja, jag tog lite meloner. Jag har lite bröd. Bröj! Jag har bröd. Vill du ha lite bröd eller? Ja, gärna. Ta lite bröj. Bröj. Så det. Varsågod. Tack. Bara spyr ut massa bröj på mig. Jag fick inget. Nej. Tack! Varsågod! Melonerna är ju helt värdelösa. Alltså det. Ja. Det är bara en som är död, du. Ser det ut som? Tänker jag göra så här. Berätta för. Ska du öva nu? Jag kör risky trick här. Du gör det. Har du pilat i din pilbåge? Ja, 19 stycken. Du, jag har inte en pil du. Vill du ha? Jag vill gärna ha lite pil. Nej. De lägger dig. Och tack så många. Tack så mycket du. Varslig ror. Du, jag sticker bort här borta. Nej, jag är inne. Jag tänker inte gå ensam. Det är lucky block här borta va? Du, jag tänker inte hoppa någon parkour här inte. Nej, du är inte som det är amatör eller? Amatörus revelirörus. Nej! En slime-bull. Du skjuter en grappling hook. Med en sådan där uppe. Måste du klättra upp? Nej, jag tänker inte satsa på någon parkour här, eller? Nej. Jag behöver ha en twerking table va? Har du någon här eller? Där har de en. Spräng du allt. Byssor. Så. Ah, det är en kille bakom mig! Rädda mig! Ja. Ha! Ah! Ah! Aj, nej! Jag ramlar på den ner! Båda två är nere! Jag dokade. Ja, men det... Det kan... Lever du? Ja, jag lever. Det här kan... Det kan gå vägen, kompan. Ja.
Vadå GG bra kompani? Jag dog ju. Vad är alla då? Jag ser dem inte. Eller det är tre stycken kvar. Mm. Två lag. Mm. Det är en i ena, två i andra. Det är en som snart kommer bakom dig. Jag ser det du. Eller att jag äger på den när jag dog. Så. Han var slime. Slime. Kolla han var nu. Slime. Hallå. Pranked. Han kommer efter. Gör det. Ja, han är bakom dig. Fuck i hell. Det är inte bra. Nej. Det är inte bra. Nej. Det är inte bra. Han är jättemycket. Ah! Han är precis bakom dig. Ja, jag ser det. Jag vet inte vad jag ska göra ju. Han ser ju dig fortfarande. Ja, jag vet ju det ju. Jag vet ju det, kompan. Spräng. Ja, jag måste hitta. Det är för gången. Spräng. Jag springer för fan. Det är en till. Spräng snabbare. Ja. Spräng då. Ja, vi gör ju det ju. Är han efter fortfarande eller? Ah! Jag är död. Jag tror jag är så död. Jag är så död. Jag dog. Kaos. Åh ja. Inte nå kaos. Va? Inte nå kaos. Nej. Vem kommer vinna här nu då? Åh gud. Nej, vi kör en till va? Ja, det gör vi. Fy tusan, det här var ju skitkul. Det är ju bara såna här som är massor i. Mm. Fast det kan vara bra, vi tar Stonehenge. Stonehenge. De var kanonmat. La, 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 la. Voting. Vad ska vi ha? Game. Här ska vi köra normal. Vi ska köra crazy mode. Crazy mode. Vi ska köra daytime. Och kit selection. Fasen ska vi ha? Om du ja tar diamantkittet. Ja. Så tar jag enchantkittet. Aha. Och sen gör du två stycken svärd av dem där. Och sen kan du göra det i en mössa eller ett par byxor till dig. Eller ett par strumpor till dig. Ja. Så ska jag enchanta det svärdet till dig. Ja. Coolt. Mm-hmm. Det här kommer bli råka fett. Nu ska vi vinna figgen här på sig, men kompan. Nej, kompan. Mm, kompan. Utan ej. Mm. Kompan. Kompan. Utan ej. Jag kan inte säga ej. Ja. Men det var min ju. Den min, såg du väl. Ja, man ska ju ge de gamla lite mer. Ah, Blazerino! Oh, vad fick jag där? Firesword. Ja, ah, du dödade Blazen för. Ja, jag gjorde det. Är det massor med... vad heter det? Är det något regn eller någonting? Har du gjort sådana eller? Mm, jag ska precis göra det. Mm, boom. Jag har varit ju jagad utan att blazes. Du blir jagad. Da, da, da. Så ja.
Buff. Here comes the sword. Yes. Loop. Kast in den andra också. Va? Kast in den andra svärd också. Varsågod. Nej, jag fick det inte. Va? Tack. Varsågod. Varsågod. Tacka mycket på den. Åh, en... Där. Mal, kastar du en sån på mig? Pärla? Nej, jag har inte kastat någon. Åh, det är ju Ender Pearl Generator nu ju. Ooh. Var någonstans då? I don't know, jag fick också pärla. Jag tror det är helt random bara. Att man bara får det lite sådär sluppat då. Hux flux. Hux flux, viljux. Kudigux. Så. Där. Där. Men jag vill ju ha med en depäller ju. Jag fick en chicken tikka masala. Oh gud vad gott. Jag ska kasta över en potatis till dem där. Här, ta potatis. Oj, det var ju ni. Jag dödade deras kyckling. Gjorde du det? Ja. Jag måste döpa någonting här. Vart är min wolf som jag ska döpa? Ja, den död. Den verkar inte följa efter mig. Katten följer efter mig. Katten följer efter mig. Inte min. Inte min. Här är min hund. Han får heta. A treasure island has been. Ost. Var är den någonstans då? Bra fråga. Har du en sån med? En liten. Ja. Den fick jag på Ikea. Du, det är jättemycket grejer på. Han har ju jättemycket grejer nu. Frågan om att jag ska... Nej, vi gör så här. Oui! Nej, men du! Nej! Nej! Vänta lite. Ja, men jag är redan över. Han är redan död. Ja, bra. Ah, silverfisk. Ja. Det är mer folk här. Aj! Lava! Jag dör. Elakt. Han dog. Dog du? Jag dog. Det var inte så busigt. Nej, det gick jättedåligt. Ja. Men jag lever. Ja, du är kvar med, jag ser det. Oh, nej. Nästa. Ja, ost. Är det din? Ja, du har döpt den till ost. Ja. Speed mining. Mina speed mining nu. Där, nej, höger. Ja, det var en void. Jinxhål. Ja. Är jinxhål. Speed mining. Ender pearl. Det är inte många kvar nu då. Hej på dig. Den här var inte snö. Ja, där är den. Uh-oh. Din lagkamrat är snart död. Ta han. Oh yes, kompan! Du är bäst! Okej, okej, okej. Det är du mot ego. Dengo. Nu ska du inte ge mig något ego här. Du mot Dengo. Jag vill fixa min inventory. Jag har så mycket skit. Jag ska se var han är någonstans. Den där Dengo. Jag kan ta med 1000 scen. Han är inte i mitten i alla fall. Oh, jo! Jag har ju... Han är till andra sidan där nu. Så du hinner fixa ditt inventory. Draken har kommit. Akta, kompan! Ja. Akta! Om du skickar över dig nu. Vart då? Till andra sidan. Dit. Nej, han är där. Ja, han är ju det. Åh, han hoppar ner! Du vann! Nej! Jag ramlade också ner! Nej!
Men vinner. Vi vann i alla fall. Jag råkar kasta en pärlan på drottningen. Vi vann. Jag kastade liksom ändepärlan på draken. Fan, den sista matchen var, den var hektisk, den var bra. Ja. Hör ni pojkar, flickor och gamla som unga, gillar ni Lucky Island, tryck då en liten tumme upp. Gillar ni kompan så hoppar ni på hans kanal och prenumererar på honom. Låter bra. Och gillar det. Ni mig så prenumererar ni om inte redan gör det. Ja. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Bye bye. Hej då. Hej då.